Hålla. Ja. Ja, ni kryter. Ja, jag tappar banden. Ja, bra. Kliv. Ja, slipper du stå här och hänga. Vart han? Ja, bakom dörren är utskjuten. Nu är han inne där utskjuten. Kontakt längst ner! In på höger! Dödman! Vad ska vi se? Jävla kaos det idag alltså! Tjena! Kör du med speed trigger eller? PTV! Snabba grejer! Ja, sluta med det där. Ja, förlåt.